Sådär. Hur stor är vinkeln V här? Och då är det så att den här vinkeln tillsammans med den vinkeln och den här vinkeln är 180 grader. Och den här vinkeln och den vinkeln är 180 grader. Och då finns det någonting som heter yttervinkelsatsen. Så jag skriver så här då yttervinkelsatsen. Ger. Och vad säger den då? Jo, den säger det att eftersom den här, den där och den är 180 och den här plus den är 180. Då måste ju den här vinkeln som är 75 vara lika med summan av de här båda tillsammans. För annars så blir ju inte den och den 180 samtidigt som den och de här två blir 180 tillsammans. Så 75 grader är lika med V plus 25 grader. Och det här gör att V är detsamma som 75 grader minus de här 25 graderna och 75 minus 25 är detsamma som 50 grader. Så svar Vinkeln V är 50 grader